Vamos a trabajar. So, tata. Vad är det? Oj, vad fin Axel. Den fick man tja. Oj, vilken fin tja. Du vet vad Axel. Nej men titta. God jul. Nej men vet du vem det är från? Det är från Bojan. Det är min. Ja. Ja. Axel. Den här tröjan har nog mamma gjort. Ja! Hon är duktig. Ja, min mamma har gjort den. Mamma har gett tomten. Ja! Ja. Prosit. Vill du ha papper? Ja.